Ja, bare tek litt. Då är jag tillbaka igen. Tung back here. City.
Oh, this big spike. Det var snyggt. Match 2 till Techlight och Thank you.
session. Bam.
Umar tillbaka på 1-1. Vilken stark. 2-2 då. Men det ligger ändå finalen. Precis, finalen och finalernas final. För nu det gäller. Oh,
Det räckte. Ah, snyggt. Avsluta med fötter. Mycket snyggt. Det är spännande.